Välkommen till Sägpunkt, jag heter Samson. Jag heter Frankie. Vi fortsätter spela Anticipation och Frankie... Spel och spel. Frankie är supernöjd med det här valet av spel. Det var inte jag som valde spel. Nej, men det... Skriv bland... Åh, oh, kan man... Ja, blue... det händer. Blue... Blue vadå? Blue Moon... Ja, nu ska jag bara försöka hinna skriva. My biggest. Där. Och, nej! Nej! Men stressa inte, du har gott om tid. Gott om tid med mig, nej. Äntligen! Aj, jag har en Blue Moon, You and Me. Vad bra att de var nära varandra bokstäverna. Jag ska bara gissa på sådana från och med nu. Nära bokstäver grejer. Blå, det är en bra färg för mig. Okej, okay, det är dags för verktyg. It's a claw! It's a hammer! Jaha, okej. Okay. Är... Fan heter det på engelska? Men du vet vad det är. Oh, jag vet vad det är. Det vet du också. Ah! Det är jag, nej! En. Jesus! Prata inte. Prata inte. Oh yeah, det är fierce awesome. Vad dålig du på det här, kan du skova? Alltså okay, du är så sjukt dålig vinnare och du är så sjukt dålig förlorare. Man ska inte spela spel med mig. Jag tycker det är roligt. Men jag blir bra, vad fan. Men det är jättebra för mig. Det är inte det jag menar. Men du har lika mycket. Titta inte på skärmen, det händer ingenting. Du ligger på delad första plats, älskling. Det är jag. Ja. Det tror jag inte på. Dynamit. Är det ett verktyg? Det beror på hur man använder det för att öppna. Jag tycker det är som en pistol. Det är en sån här, vet du det här? Den frugadugadu. Det är inte en Winnebago. Det var inte det jag skulle skriva. Vad skulle du skriva? Jag började kanske på... Vad är den där? Nej, okej. Okay. Jag vet vad det är, jag vet bara inte hur man... skriver. Du tänker att det är typ en... Mentalt vet jag vad det är. Nu får ju du gissa då. Nej, han inte. Jag har ingen aning om vad det ska vara. Ja, det är en sån ju. En sån olje... En sån tonk tonk som man putsar olja inte, ur. Det var inte det jag trodde det var. Ur, det är jag. Det är alla jämnt. Ja, för den blinkade på mig så det mötte jag. Okej. Ja, men... jag tycker de svarar lite för snabbt, helt ärligt. För sig vi spelar ändå på hard. Vet du vad det är? Shh. På riktigt? Har du lyckats lyssna? Ah. Jag såg det på vad de gissade. Letter me will look fruit. Jag vet inte vad det var, men alltså, det här började. Så det blir bara värre. Om jag vinner eller börjar leda, då blir det bara värre. 5, 2, 3. Men vad snuck, snuckarsnö. Glass, du tar inte den här för då jävlar. Jag minns inte vad jag behöver för siffror. Du får kolla det nästa gång. Okay, det är en... Knife step through man. Jag tror att jag ska föreställa en bläckpenna. Manly writing. Bockhornsklöver. What? Jaha, den är klar nu. Writing with the genitals? I don't know. Jag tror inte det var manlighetssymbolen, det där. Jag vet faktiskt inte vad det där var. Okej. Jag tror att det är ett djur. Jag tror det är en hand. Nej, jag tror att det är ett djur. Det kan vara en gris. Jag tror att det är en hund. Det kan också vara... fortfarande... Men kan man... Ja, jag vet vad det är. Jag var tvungen att se den första bokstaven på saken. Ah, skönt. Jävligt bra spel där. Fast egentligen skulle det vara en hot schnauzer. Det såg ju vem som helst. Inte det en hund. Men vad fan. Jag behöver en etta eller en femma. Nej, bra för mig. Eller en nu kör vi. Science. Jag är skitpå på science. Varför hyschar du mig för? Jag försöker tänka. Jag kan tänka när du pratar. Mm. Science, it's so random.
en kinesisk hatt. Jag vet inte varför jag trycker nu. It looks like a piano, but that can't be right, right? Nej, no. Jag tror att det är en elkontakt. Jag tänker att de två linjerna längst ner. Men hur stavar man det då? Elkontakt. Elkontakter. Do you have what we in Sweden call an elkontakt? Oh, no. Eller ett UFO? En symbol? Det kan också vara Daft Punk-hjälmen. En amerikansk fotboll? Amen, blä! Förbjörnen! Oh, nej, jag råkar trycka ett A. Gör igen! Nej, det är det. Men jag får ju bara på de som jag redan har. Jag vet inte, det känns bra. Men jag behövde en etta här för mig. Nej, det behövde du inte. Jo, jag får med det. För då, jo, för då blir det blå igen och jag behöver blå. Fan. Sen behöver jag måste ta den här. Sen behöver jag en två eller en sexa. Verktyg. Mm. Jag tror fortfarande på dynamit. Fucking. Falalala. Tänker jag att det är. Fahugawa. Fahulu. Det, vad den är. Oh. Hur vet du vad det är? Vad fan är bokstäverna? Flamethrower? Oh yeah. They should make these. Flashlight. Jaha, ja. Jag fokuserar på dina i tid. Tog en blå. Samma för dig. Du får gå fyra steg framåt. Mm. Vilket innebär att du landar på en till rosa. Ja, men vad fan? Vad kemikalt, det är så jävla. Du behöver en trea. Nej, det behöver inte alls, det behöver jag. Jag behöver en ett eller en tvåa. Ja, eller en femma eller en fyra. Oh, okej, okay, va? Jaha, ja, det här är kul. Space between. Space invader. Så alltså, så ordvitt Space Invaders. Ja, det var fast också. Really? Alltså jag känner mig så här måttligt road av spelet. Hej, nu leder den snuska björnen. Okej, okay, nu måste vi enad front. Han är på blå. Nu, enad front på björn. Du vill jag, det är du vill jag, helst jag. Eller glassen. Jag. Ja, men jag är bättre här. Oh, vad är det för något? Penis. Din mutter, vad fan heter det? Mudger, såklart. Det är inte screw. Nej, då kanske det är. Är en bolt, kanske. Let's try it, shall we? Ooh, yeah. Du skulle inte ha sagt det. Nej, skulle du inte. Jag tänkte, det är bättre. Jag hade gissat på nail. Och då hade du kunnat ta den. Och då hade du fått en blå. Ja, fast det är bättre fast att du. Jag binde, jag binde. Hade det varit fel, hade det varit jobbigt. Ja. Det känns skitjobbigt att förlora till den rosa igen. Yes, no. Har jag gjort något vettigt i det här utan att göra de här ljuden? Nej. Jag behöver inte lägga såna hårda bedömningar i min. Okej. Är en bomb i. Men hur kan earplug? Earring. Alltså. Really? Jag vet, shift i teckningar. Alltså, jag tyckte det här var skitkul när jag var liten. Ditt liv måste vara. Det är en bra färg för mig. Det är en bra färg för mig också. Det är en bra färg för alla utom klassen. Förutom nallen som har en. Office, det här är svårt. Allt är svårt. Too hard. Men det enda som var lätt var desk, men det snodde de ifrån oss. Ta cupboard eller något. Mm-hmm. Ja, den andra lätta. Could it be? Truly? Oh, nu går jag upp på delad ledning. Ah, inte okej. Okay. All I need is blue. En, två, tre, fyra. Åh, perfekt. Nu vet du, nu händer det. Hej upp. Jag lägger mig ner och gråter. Det här är hela mitt liv går sönder. Okej, det är linjer. Jag är mycket bättre på tools än vad du är. Tänk mycket, det, mycket bättre. Är. Ja, jag vet vad det är. Ja, men glass, fan kommer emellan. Va? Va?
okay. Jag tänkte såhär power cord, obviously. Ja, det var jag också inne på först. Hur kunde det ta det där som drill? För att det är random, älskling. Det är inte en riktig person som tittar. Nej, jag trodde de hade byggt någon slags sofistikerad AI. Nej, den går på... I bara den här. Oh, science, det här behöver jag. Den går bara på en, någon slags random. Nu är jag det, tänker inte kyscha. Lollipop. Lollipop science. That also, varför forskar ingen i lollipops? Det är ju som en joystick. But is that science? Hi, we're doing the science. Det är super science. Ooh, okay. Joy. Oj. Joytech. Joytech. The joytech of the world. I'm playing with my joytech. Hey, Bab, you got joytech? My joytech is totally lit in my blood. Där är, jag tror att det är en tack 2 de försöker skriva lite. Mm-hmm. 2 steg, gul, värdelöst. Ingen vill ha gul. Ja, det är den enda som inte har gul. Tjush nu. Man ska alltid tjusha med dig. Jo, det ska man. Det är viktigt. Ingen annan behöver gissa. Det är bara jag som behöver den här, hör ni killar. Det är bara jag. Det ser också ut att vara ett bord av något slag. Eller ska verkligen söka på table. Ja. Tjusigt värre, älskling. Oh my god. Så, grattis, nu är du också i ledning. Nu är alla i ledning utom glassen. Ja, oh, glassen, du. Du är så fuktig, ingen vill ha dig i närheten. Den är faktiskt ovanligt fuktig, eller hur? Ja. Men du, vi får fortsätta imorgon. Och det är grönt då. Då jävlar.